Vi ska nu åka till Komodo Island och se på Pink Beach. Pinkstranden heter det. Så vi åker med speedbåten till Komodo Island och Rinca Island. Komodo ön och Rinca ön heter det på svenska. Och färden kommer att bli ungefär en timme. Det finns så mycket att se, alla känner till Bali nästan. Och det är en av de vackraste öar jag vet. Men jag har varit på så många andra spännande platser. Åkt båt i Komodo och tittat på Komodovaranerna och manta rays. Flygande hundar och fantastiska fiskar. Jag har campat i bergen där det är kallt och det finns vulkaner, det finns hav, det finns natur och det finns underbara människor. Så välkomna till Indonesien!